Gold is the king of the metals, I would say. När världen vänder ner tar guldet ett glädjeskutt. And then you can open it. Men varför har denna ädla metall mänskligheten i ett järngrepp? Jag upplevde nog att det här med guld var inte så lätt. Det var inte så Klondike. Tala i silver, titta i guld. Ekonomin svajar, men guldets värde består. Nu är det här ingenting ovanligt. Ofta i oroliga tider har guld varit någonting att fly till, trots att det som metall betraktat är ganska så meningslöst. Koppar, brons, järn, ja, till och med silver har haft större betydelse för mänskligheten rent praktiskt. Å andra sidan så finns det ju bara en gul metall. Guld har alltid varit någonting som man visar sin status med. Så var det förr, så är det nu. If I do that, it disappears completely. If I take it like this and I taste it, there is no taste. Hip-hop-världen har länge druckit champagne av märket Kristall. Nu börjar bland annat Rihanna och gänget intressera sig för en annan lyxig dryck, ett bubblande vin med bladguld i. Just when they look at the bottle the first time, they say, wow. In fact, I was working not in the champagne, but in the gold for decoration. I was using Burgundy wine to make some gift to my best client at the end of the year. So they were very happy, of course, but there was no relation between the wine and the gold. And one day I had the idea to use my gold to put in champagne bottle to make some gift to my client. So I went to some big champagne producer to show them what I created, and they just told me I was completely crazy. And did they try to stop you? Yes, of course, but I'm still here. Det här är vingården där Jean-Christophe Rousseau odlar druvorna till sitt bubbel. Det är inte champagne han gör eftersom han odlar i Bourgogne. Inte heller är det en crémant. Bägge sorts bubbel får inte ha några tillsatser, inte ens guld. The power gold is I don't know how to say. I'm sorry. I don't know. It will be much more easier for me in French. L'or, c'est le métal parfait, ça représente le pouvoir absolu, c'est le soleil, c'est la lumière, c'est la force, c'est toutes les civilisations adorent l'or. If you shake it like this, okay, for a long time, you see, then if you open it now, it will be a shower, okay. But if you just... What we do is that you just have to turn it like this, okay, once, and then you can open it, and there is no problem. We produce the flakes, so we break it. I have a unique system, confidential, to break the leaves, because as you can see, we cannot touch the gold, okay? Then we have the flakes, and the second system I invented is to add the flakes in the bottle. Is that confidential too? Of course, that's the most important secret of my factory. I verkstaden blir det mer guld, fast nu utan på flaskan. Och här trillar vår fotograf omkull. Oj. Did she sample some when we were watching? I vår lanserar han en kaviar med guld i.
Rousseau säljer mycket till Kina, Ryssland, Afrika. Han säljer till folk som troligtvis redan har en massa guld och som nu vill börja käka och dricka det också. Rousseaus framgångar beror på uppfinningsrikedom och guld. A few years ago, my children, they asking me, Dad, when you party with your friends, you have the gold champagne, but us, we have nothing. So I have to say, yes, I have to find a solution. So I produce for them just few sparkling juice with the gold, okay? And then when I used to sell the champagne, the Luxor in the Emirates, some people ask me, yes, but we have some clients who don't drink alcohol, so we will need, do you have something? I say yes, I have something to drink for my children. Med ett alkoholfritt alternativ säljer han även till arabvärlden. Det gick. Ja, titta. Absolut. Hur smakar då bubblet? Vi frågade vinskribenten Bengt Göran Kronstam. Alltså ärligt talat så skulle jag ju önska att jag kunde fördöma ut det här fullständigt. Ja. Eftersom det är så tramsigt egentligen med det här innehållet med guld. Men själva drycken är väldigt, väldigt bra. Det är ingen tvekan om det. När man pratar om olika målgrupper på vin så finns det en målgrupp som ofta består av de äldre män, i min ålder kanske, som tjänar relativt tydligt med pengar och som använder vin för att imponera på andra människor. Solemn and dramatic pictures appeared on the screen. The super tunica, or overdress of cloth of gold, is put upon the king. The girdle is tied around his waist. Ja, vad ska man annars göra en kunglig supertunika i för material? En grundämne 79, aurum, som guld heter på latin. Eller E175, som livsmedelstillsatsen heter, om du vill sätta lite guldkant på vardagssushi. Den gula metallen har definierat makt och rikedom i evigheter. Så det är klart vi var stolta i det nationalistiska 30-talet när vi hittade äkta svenskt guld. Att Sverige hade guldfyndigheter lät för inte så länge sedan som en saga. Men vi står nu inför ett glädjande faktum. Sverige har guld i sin jord. ...6000 år gamla är de äldsta guldsmyckena. Och kung Krösus införde guldmyntet på 500-talet före vår tideräkning. Franska handelsflottan anlände häromdagen till New York med Bounty France stolthet guldkassan. Och så tvangs även Frankrike att överge guldmyntfoten. Guldmyntfoten var det som länge styrde alla världens valutor. Lika mycket som ett lands kontanter var värda, lika mycket guld hade centralbanken. Men på 30-talet släpptes plötsligt sedelpressarna lösa och grunden var lagd till framtida finanskriser. Och nu griper rädslan oss och vi famlar efter guldets trygga famn igen. Till glädje för till exempel sultanen av Brunei som sparat i ladorna. Vet ni vad jag hittar? Guld. Guld är inte allt som glimmar sedan vintersolen sjunkit röd. Det som bleks i ljusets timmar får mot nattens väv sin glöd.
Om man samlar ihop allt det guld som människan hittat sedan tidernas begynnelse så ska det vara så att man får ihop en kub som har sidor på 20,4 meter. På redaktionen så har vi diskuterat om det här är väldigt mycket eller väldigt lite. Men vad ska man göra med allt det här guldet då? Ja, en del stoppar man i bankfack bara som förvaring. Men sen så blir det också en hel del smycken och föremål. Och Kobra har träffat tre guldsmeder. Guld är en kosmisk metall. Guld har kommit till jorden buret av meteoriter. Kanske fanns det en enorm guldplanet där ute som splittrades. På jorden finns det små, små guldplaneter att pryda fingrarna med. I particularly like this sun and moon ring from the Solaris collection. And this is the other ring that I wear. Those two rings I wear more or less every day. This is called the collision ring. I designed the whole collection around it. Lara Bohink är slovenska som arbetar i London. Hennes örhängen har hängt i kronprinsessan Victorias öron. Hon inspireras av rymden. Inspiration comes really from everywhere. It can be a very simple thing like a geometric object or let's say a sphere or a circle, planets or astronomy. Gold is obviously is the king of the metals, I would say. It's the easiest metal to work with. It's got the best properties. It's the easiest to solder, the easiest to polish. It's kind of the material that lasts thousands and thousands of years. You know, it's just a great feeling. This is a necklace. Guldets stora nackdel och fördel är priset. Just dyrbarheten har gjort metallen så åtråvärd att man ända sedan medeltiden försökt framställa guldet själv, utan yttre rymden. Vetenskapen kallas alkemi. Hela alkemin, det var innan vetenskap blev som den är idag. Det var kopplat till religion och andlighet och då ville man förädla allting till dess liksom perfekta form. Att till exempel en mänsklig kropp som är defekt och döende ska kunna få evigt liv. Eller man ska kunna ta en ful metall eller material som kvicksilver eller bly och förädla det till guld. Och då nå dess fullkomlighet. Smyckedesignern Anastasia har låtit sig inspireras av alkemin när hon gör sina halsband. Jag jobbar mycket med förgyllning och det tycker jag det är liksom en rolig kontrast till hela den här alkemin som jag är väldigt intresserad av och respekterar mycket. Att jag går in till mitt bad med cyanid och elektricitet och så har jag exakt hur jag ska göra det. Och tada! Så har jag lagt en yta av guld som är extremt falsk och väldigt vulgär. Och skrapar man på den så är det ett helt annat material därunder. Bilden av hur guldet uppstår i alkemin är mycket romantisk. I själva verket är det en riktig skitindustri. Dels så har man ju ingen som helst aning om var guldet kommer ifrån. I vilka förhållanden det har framställts ifrån. Och då har ju jag läst artiklar där de har besökt guldgruvor och hittat barnarbetare ända ner till 4-årsåldern. Och också även hur man hanterar de här kemikalierna som att kvicksilvret, att de häller upp det i handen och renar direkt mot huden, bränner i hemmet. Och det här är alltså småskalig gruvdrift. Och många av dem är ju illegala. Det är ju ändå 10-15 miljoner människor som jobbar med småskalig guldutvinning. Så att det är ganska så otäcka omständigheter. Titti Bjarner är smyckedesigner och den enda i Sverige som är fair trade registrerad. Det började med att hon skulle göra vigselringar och ville göra dem av etiskt guld. Så ville jag ta reda på var guldet kom ifrån, men det var ingen som visste om det. Inga av lärarna och inga elever, inga som hållit på i branschen.
Och så visade sig att alla hade lite samma attityd, att man liksom bara, ja, det är ju inte sådär jättebra, men vi liksom har skygglappar på, kör våran grej liksom. Med sitt engagemang har Bjerner oavsiktligt belyst att svensk guldindustri är mindre nogräknad med var guldet kommer ifrån. Och på en smyckesmässa i höstas var det inte bara glada miner i de andra montrarna. Jag kände att jag gjorde någonting fel, för att det var så många som ifrågasatte och liksom får en känsla av att jag är här för att smutskasta industrin, vilket jag inte är, utan jag vill ju erbjuda ett alternativ och visa på att det går. När man tänker sig då att väldigt mycket av guld som vi använder går till vigselringar som en symbol för kärlek, så blir det ju ganska så motsägelsefullt, att det känns inte helt rent, om man säger så. Du ser julen närma sig. Du har sett barnens önskelistor. Din bankman öppnar inte längre. Du vill vara en vinnare. Du vill ha guld. Men hallå där. Jag vill köpa ditt guld. Har du guld liggande hemma? Gold for cash. Värdet på guld är nu uppe i topp. I have only one wish. I wish that everything I touch would turn to gold. Du får en idé. Du gör en uppgörelse med en högre makt. Du vaknar. Du är inte förvånad. Du blir rädd. Du måste till jobbet. Du stannar hemma. Du är nöjd. Julen är räddad. He's the man with the Midas touch. A spider's touch. Där är Kungliga Operan och bakom mig så ser ni scenografin till Maskeradbalen som nyligen haft premiär. Otroligt pampigt och mycket guld naturligtvis. För det blir ju så lyxigt då. Baksidan av den här lyxen är möjligen själva framtagandet av guld. I Colombia, Sydamerika, där pågår det just nu en guldrush. Och Colombia är intressant ur guldperspektiv eftersom de spanska konkvistadorerna på 1500-talet hade för sig att där fanns en mytisk plats som hette Eldorado, fylld av guld. Idag så är det en plats där man kan se kampen, maktkampen kring guldet. Det går en sån här typ av lådbil kan man se ut. Det är som vagn som går på hjul som går rakt ner för en järnvägsräls liksom, 350 meter rakt ner i djupet. Då, liksom. Och det blir helt kolsvart och sen blir det helt blött och sen börjar det regna på en. Och sen slutar det regna på en och sen är man plötsligt i någon slags mörker där man inte vet om man är på väg uppåt eller neråt fast lutningen ändå är mer än 45 grader. Och sen långt där nere så ser man en liten pyttepannlampa liksom som viftar åt alla håll. Och när jag kom upp igen så måste jag säga att det var en av de bästa och roligaste grejerna som jag gjort i hela mitt liv. Det var helt hysteriskt roligt. Jag skrattade så jag kunde inte hålla kameran. Av ren nervositet förmodligen för att det tar så pass lång tid att åka hela vägen ner. You got a camera in your face.
Thomas Nordanstad och Carl Michael von Hauswolf klipper sin fjärde konstfilm om hur en naturtillgång påverkar en plats och människorna som lever där. Ja, det är fint. Men nu kommer det här. Där. Där. Så. Det blir snyggt. Efter filmer om olja, vatten och kol är kommande filmen Golden Days en närstudie av guldbrytningen i Remedios i nordöstra Colombia. En slags porträtt utav byn och folket och människorna och deras vardagsliv. Och människorna som bor och lever där, de fick direkt intryck att vi försökte göra någonting som inte var valraffigt reportage om hur det egentligen ser ut bakom kulisserna i guldkriget, utan att vi försökte skildra hur vardagen såg ut för människor. De är där nere och så sätter de upp till de här olika laddningarna och så upp ska de fort som den och sen så smäller det. Sen utvecklas ju rök och den stiger ju rakt ut genom hålet, men då springer de rakt ner innan den röken ens har börjat lätta, alltså rakt ner i en bara töcken hela vägen ner till 350 meter. Så man kan ju tänka sig deras lungor och annat tar skada av detta liksom. Och de har inga skydd? Nej. Platsens alla ljud fastnar i ljudkonstnären Carl Michael von Hauswolfs bandspelare och bearbetas senare till musik. Till exempel skramlet från de väldiga tumlare som krossar malmen. Det var ett ganska speciellt ljud som skär i huvudet. Så att det är som att vara på den värsta noise-konserten faktiskt. Man skulle kunna säga att det är en ren alkemisk process också. Att ta någonting väldigt, väldigt skitigt och få fram någonting väldigt, väldigt raffinerat och vackert ifrån det. Gamar cirklar ovanför Remedios. Mer symbolisk kan bilden av guldsamhället knappast bli. Men man märker ju efter ett tag att det är ett hårt pressat litet samhälle. I och med att dessa människor lever under en oerhörd press av dessa olika grillagrupper, paramilitära grupper, rena gäng och banditer helt enkelt, som alla vill ha någonting ut av den här hanteringen. Colombia hör inte till de största guldproducenterna i världen, inte ens i Latinamerika. Dessa bilder av Sebastião Salgado, tagna i Serra Pelada-gruvan i Brasilien år 1986, ger en vink om guldbrytningens medeltida arbetsvillkor. Bergsborna i Colombia bryter fortfarande guld för hand. Colombia har guldfeber, skrev den största dagstidningen El Tiempo häromveckan. Ett 50-tal gruvbolag slåss om att fördubbla produktionen. Journalisten och författaren Juanita León beskriver spelet. Well, it tells that there is a huge expectation of finding gold in Colombia throughout all this region is the region where most people live, almost 26 million hectares. That's half of the country, basically. Almost half of the country. That's a lot. I think the Canadians are really the big players that have bought a lot of the Colombian companies and that are big in the market. Already there is a lot of illegal mining, like illegal gold mining in a lot of places. And the guerrillas, the FARC guerrillas, has really gotten into the business, as have the criminal bands.
Eldorado, det var platsen med berg och sjöar av guld, trodde de spanska kolonisatörerna. Och just i Colombia säger legenden att solen svettas guld på marken. I en fruktbarhetsritual täcktes hövdingen av guld och steg ner i lagunen från en flotte för att gifta samman solen och vattnet. Esta es la balsa de la ofrenda, la balsa de Muisca, que representa básicamente esa ceremonia que narraron los cronistas españoles cuando llegaron a este territorio. På guldmuseet i Bogotá finns en stolthet över guldets historia, samtidigt som en miljökatastrof pågår utanför. För det snabbaste sättet att få fram guld är att översvämma och lösa upp marken med kvicksilver, cyanid och tonvis med vatten. People have a lot of infections, skin infections, because they throw it in the rivers. It's amazing. I've gone to towns where everyone is itching because of the mercury thrown into the river. Ja, så kommer den bilden. Och det är ingen som vet det, men då är det en gruva där. Ja. Så hela miljön är något av det vackraste man kan tänka sig, samtidigt som det är något av det mest delikat sargade, alltså, på en gång. Inte bara förstörde miljön och vattentillgången, självklart, som går åt något fruktansvärt, men det eroderar ju bergen. Så vi var på områden där man hade satt svensk gran för att den på något sätt band bergskammen bättre. Jag upplevde nog helt enkelt att det här med guld var inte så lätt. Det var inte så Klondike som man kanske hade föreställt sig, utan det är ett helvetes arbete för att få upp de där 10 grammen. Jakten på guld har ju inte alltid visat upp mänskligheten från sin allra vackraste sida, får man nog säga. Det är ungefär som den spanska kungen Ferdinand som en gång sa: skaffa guld, om möjligt på ett humant sätt, men till varje pris, skaffa guld.